Jag ska be att få berätta lite för er om Disneyklubben. Nåväl, vi har massor och massor av... Icke glömma fortälla om tegnefilmerna. Ja, ja, jag vet. Hur som helst, som jag sa... Och äventyrprogrammerna. Okej då. Det blir Bumpybjörn och Dolo Doppen och Skitsängeln och Diligensstation. Är du klar? Ja. Tack så mycket. Så titta på Disneyklubben varje... Lördag klockan 17 och söndag klockan 8 här på TV3. Ja. Tycker du att vi ska titta på reportaget nu, eller? Nej, egentligen tycker jag det, men jag vet att... Lantlivets behag, frisk luft, frid och tystnad. Det här är ingen värdigt jobb för en stor vetenskapsman och celebritet. Vi kan behöva lite hjälp här borta, Peter. Visst, inga problem. Nu. Det var ju riktigt spännande. Men jag tror ändå inte det blir några tidningsrubriker. Du kan väl inte vänta dig rubriker bara för att du gör ditt jobb, Peter? Varför inte? Det blir ju schysst betalt. Lön plus 3 hembakta pajer. På tal om det, var la du de där pajerna? I baksätet på bilen. Slimer, du kan väl berätta för Ray hur många pajer som är kvar? Peter, vi har ju kört vilse. Du är inte tillfrågad. Jag tycker vi borde stanna bilen och reda ut det här. Inte alls nödvändigt. Jag vet precis var vi är. Oh! Oh! Och var är det? Näsburg. Sa du det? Näsburg? Ja, säger det där något? Det säger mig någonting. Att vi har kört i fel riktning en god stund här. Åh, nej. Kanske någon i den här hålan kan tala om för oss hur man kommer tillbaks till stan. Jag tycker vi kör vidare. Jag har varit i den här stan och gillar den inte. Vi hittar vägen själva. Men vi har ingen val, grabbar. Vi måste fylla på bensin. Det var det, nu kan vi köra. Vad skönt, vi... Vänta lite. Var är Slimer? Ingen aning. Vi drar nu. Men, där är han. Ja. Hej, Slimer! Nej, vänta! Du klarar inte ens av att tappa bort det. Om du ska försvinna är tanken att du drar någonstans där vi inte vet var du är. Sen sticker vi och då är du borttappad. Hajar du? Försök göra rätt nästa gång. Nej, men kolla här! En minnesplatta. Det är gammal ut. Här vilar draken. Hänvisa till evig sömn av den store magiken Zedekiah Spengler. Anno Domini 1742. Zedekiah Spengler? Du tror väl aldrig... Jag hade hoppats att vi inte skulle hitta den. En av dina förfäder, va? Och någon slags trollkarl med. Wow! Det har du aldrig sagt någonting om. Pratar du om dårarna och skurkarna i ditt familjeträd?
I annat fall skulle jag aldrig ha någon att snacka om. Inte konstigt att du blev en Ghostbuster. Ligger ju i släkten. Vetenskap och lärdom är det som ligger i släkten. Förutom Zedekiah. Han valde vidskepelse före vetenskap. Och vad gäller det där med Ghostbuster? Eftersom det sägs att det var han som frambesvor draken, var förvisaren det minsta han kunde göra. Dessutom tror jag inte på historien. Jag tror att Zedekiah hittade på den för att imponera och satte upp minnesplattan själv. Är du säker på det? Slimey verkar väldigt intresserad av brunnen. Ja, det ser man ju. Det måste ju finnas en drake där nere. Eller en pizza. Vad tror du? Jo, att det måste vara häftigt att ha en familjedrake. Men det är ju inte jag. Om ni har skattat färdigt nu, va? Då kanske vi kan åka hem. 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 Baba. Han måste varit en mäktig trollkarl och besvärja fram en eldslukande drake. Även om historien vore sann, men det är den inte, så vore det väl inget att skryta med. Enligt Zedekiahs egna dagböcker så trollade han fram draken av misstag. Och den var inte större än en häst. Har du beställt solförmörk hos Egon? Åh nej! Driver du inte familjetraditionen lite för långt, Egon? Det är bara en slump, såklart. Det kan inte vara samma. Känn på den! Protonstrålarna funkar inte. Vi gör dem bara argare nu. Du, Egon, har du någon idé? Bara en självklara. Spring! Ja, just det. Får jag formulera om det?
De kommer från det hållet! Skjut inte förrän han kan släppa Egon utan att skada honom! Gör det klara! Baba! Vad är det här nu då? Gissa om vi kommer på rubriken nu.